Idag så är det den internationella dagen för biologisk mångfald. Det är en dag då man uppmärksammar och ökar medvetenheten om artrikedomens betydelse och pekar på de allvarliga konsekvenser det får om vi inte alla bidrar till att värna de hotade arterna. Karin Lexén, du är här från Naturskyddsföreningen, generalsekreterare. God morgon och välkommen. God morgon. Men du, vi får ju larmrapport efter larmrapport som berättar att arterna bara dör ut. Hur skulle du vilja beskriva läget? Ja, men läget är ju faktiskt helt akut. Och lika akut som när det gäller klimatförändringen. 1 miljon arter hotas av utrotning. Mm. Och det var en nyligen publicerad FN-rapport som berättade om det. Ungefär motsvarigheten till FNs klimatrapport kom nu med en rapport som säger att läget är akut. Vi måste göra någonting snabbt. Det går att göra någonting, men vi måste agera. Det som är intressant tycker jag nu är att vi har ju dels den här boken om biologisk mångfald i ren trädgård. Men det sättet som ni nu pratar om det här jättestora problemet, att ni ändå pratar om sånt som man kan göra var och en. På balkongen eller om man har en trädgård till exempel. Mm. Ni har till exempel en checklista om vad man kan göra för mångfald så att säga. Ja. Mm. Nej, men så här, det är lätt att man blir helt liksom överväldigad av alla de här budskapen. Och då är det... tror vi är bra att man kan få någon sorts liten bild av vad det hela handlar om. Vi har lyft upp situationen för bina i vad vi kallar för operation bina. Ja. Och vi har också lyft upp då, och det är den här checklistan vi har där vi då säger... Skydd och boplats för bin. Ja. Därför att i och med att vi har förändrat vårt landskap så har vi också förändrat möjligheterna för bina att hitta ställen där de egentligen kan lägga sina ägg. Det är det handlar om. Ja. Håligheter där de kan flyga in och lägga sina ägg med lite mat. Så vi föreslår att man gör vildbihotell. Det finns 270 arter av vilda bin som är... komplementet, syskonet kan man säga, kusinen kanske till tambina. Mm. Och en tredjedel av dem är på väg att försvinna. Och därför behöver de hjälp med bostäder, det vill säga där de kan lägga ägg. De behöver också hjälp med mat, det vill säga blommor. Och de behöver också stöd i form av att vi slutar använda bekämpningsmedel. Var det mat som du var inne på där? Att... Med blommorna är mat. Nu tror jag checklistan har försvunnit här. Jag kan titta på den igen. Men just, för där fanns, och det är sånt här som är ganska enkelt ändå att tänka på. Vi ska se om vi kan titta på den här checklistan igen. För när det då, den ja, och här, pratar vi, här är det just bina vi pratar om specifikt då. Skydd och boplatser för bin, men det kan även vara för andra djur förstås i din trädgård. För men just den här mat och dryck, hur underlättar man med det? Mat och dryck, då planterar man blommor som pollinatörerna gillar, till exempel kryddväxter eller lavendel. Färgrika blommor, blå, lilaaktiga blommor, det gillar pollinatörerna. Mm. Och vad är det andra insatser, vad menas med det? Vad man kan göra mera är till exempel, om vi nu håller oss kvar vid pollinatörerna, våra bin som är hotade, så kan du på olika sätt låta hårdklippta gräsmattor bli ängar. Du kan låta din egen gräsmatta bli en äng istället för att hårdklippa den och se till att det växer upp blommor som pollinatörerna gillar. Du kan också uppmana dina kommuner att sluta bespruta gräsmattorna och att låta det bli lite mer ängligt. Mm. Det jag tänker när man säger det här är att många vill ju underlätta för dem. Men gör du det själv till exempel? Så lätt att man säger så här, tipsar andra. Till men andra. Hur förhåller du dig till alla de här råden? En sak som jag inte sa, som jag också tycker är viktigt, är att köpa mat som inte har besprutats med bekämpningsmedel. Ekologisk mat. Mm. Det försöker jag göra. För det skadar ju bin också, som vi ser på just den här checklistan jag har när det gäller bin. Det är ju flera globala forskningsrapporter som pratar om att pollinatörer och insekter har försvunnit så mycket som 40%. Och de lyfter upp två saker som är särskilt viktiga där. Det ena är användandet av gifter, det vill säga växtskyddsmedel, bekämpningsmedel. Och det andra är ett förändrat jordbrukslandskap. Så tillbaka till mig då. Jag köper ekologisk mat. Jag har en liten trädgård, jag bor i ett radhus. Så jag låter den växa ganska fritt. Och jag har ett litet vildbihotell. Bra! Ja. Det var det jag ville kolla. Ja. Men de senaste åren så har man varit så oerhört fokuserad på tillväxten. Och det är ju kanske ekonomin som har gjort att vi har tagit oss dit. Att vi har blundat för att den biologiska mångfalden är det som betalar priset. Och för att vända det här så måste man ju få med sig företagen att det kanske inte är det viktigaste att tjäna alla pengar. Jag tror vi måste tänka på utveckling på ett litet annat sätt. Alltså både när det gäller klimatfrågan och när det gäller den biologiska mångfalden, som bägge två är enorma hot både mot oss själva
och mot kommande generationer och naturen, så måste vi göra en omställning. Och den omställningen måste företagen vara med på. Det finns många företag i Sverige som verkligen är på tå och vill göra någonting, vilket ju är väldigt positivt. Och det finns väldigt många svenskar som också tycker att de här frågorna är viktiga. Mm. Men vi måste vara beredda kanske att konsumera på ett lite annat sätt och att producera också på ett annat sätt. Hur vi producerar vår mat också globalt är superviktigt för hur vi ska klara av hotet mot den biologiska mångfalden. Känner du att medvetenheten har blivit mycket större de senaste åren? Jag tycker att medvetenheten har ökat jättemycket, både när det gäller klimatfrågan men också att börja förstå det här med biologisk mångfald. Om jag får komma tillbaka till boken här som ligger här, så är den här boken en bok som Naturskyddsföreningen har gett ut tillsammans med Bonnier Fakta. Och tanken med den är, för att gå tillbaka till det som du frågade mig om från början, hur kan vi som individer känna att vi kan bidra? Och vårt förslag här är, låt liksom din trädgård bli ett sätt att jobba för den biologiska mångfalden genom att plantera blommor som pollinatörer gillar, genom att just göra en äng av din gräsmatta, sätta upp fågelholkar, skapa små skyddade platser för igelkottar och andra djur i din trädgård. Mm. Sen är det spännande med det här med insektshotell. För bara några år sedan visste man ju inte ens vad det var. Man undrar vad det var för någonting. Och nu finns de ju egentligen var som helst. Ja, det är många. Ser... Det är jättepopulärt. Ja, barnen gör dem i skolan och sånt där. Och det visar väl att det behöver inte bara vara liksom tråkigt jobbigt, utan det kan vara lustfyllt. Mm. Hela den här boken är ju tänkt att visa på hur roligt det är. Tack snälla för att du var med oss den här morgonen.